Just så. Eller på universitet. Knapparna blinkar. Typiskt BPM. Den blinkar sensorfänstern så här helt när den åker dit. Lyser till motorn. Det känns sjuan för den är på väg till sjuan. Gamla knappen igen. Jo. Vad var det här innan? En Grand Brothers? Eller en Asia? Jag tror en Asia är det. Jo. Nu går vi mot botten. Mm. Jag satt en gamla knapparna förut. Den här Sia antar jag. Finis.